Vi erbjuder det mesta från Värmland. Allt kött vi har i diskarna här är från Värmland. Förutom lite delikatesser där nere som kommer utomlands. Det klarar vi inte av att göra själva. Vad är det för något kött då? Ja, men det är typ parmaskinka, olika ostar och sådana grejer. Och det är jättesvårt att göra här, tyvärr. Så vad har ni för egna värmländska delikatesser? Ja, det är ju kött framförallt då, som vi är experter på. Men vi har ju även korvar, skinker, sådana grejer. Har ni haft mycket besökare nu när saluhallen har öppnat? Ja, det har varit jättemycket folk här, nyfiket folk som är här och kikar. Vad köper de allra mest? Ja, det är nog mycket delikatesser faktiskt. Det har inte gått så mycket av vårat kött och det tycker jag är väldigt konstigt. Men jag tror att vi måste lära den här publiken att köpa kött. Vi har ju en köttaffär ute på Våxnäs och där är det ju precis tvärtom. Där liksom säljer vi hur mycket som helst. Hur tror du då man ska lära dem att göra det här då? Marknadsföring, demonstrationer, kundkvällar. Det finns en uppsjö av grejer att göra. Karlstad saluhall som drivs av Konsum Värmland startade den 25 augusti. Under de första veckorna så har de olika aktörerna i saluhallen upplevt en bra tillströmning av kunder och många nyfikna. Och redan nu så står det klart att 4 nya aktörer kommer att flytta in i saluhallen. Bland annat så kommer en mjölproducent och ett företag som gör matlådor. I Karlstad saluhall så finns det mesta att köpa i mat- och delikatessväg. Det finns till exempel fisk, skaldjur, kött, fågel, ostar, bröd och glass. Och det mesta är lokalt producerat med hög kvalitet. Ostkaka och sylt, hemgjort från Ölme. Och så är det lax, varmrökt regnbåge i lite olika former från Gustava lax. Så det är alltså du som gör sylten och ostkakan? Det är jag delvis, och så är det min far också. Vad är speciellt med er ostkaka? Det som är speciellt med den är att det är inga konserveringsmedel eller tillsatser. Mjölken kommer från granngården och ja, den är genuin, äkta. Ett hantverk. Och sylten då? Sylten, vad som är speciellt med den? Vi kokar den ju hemma själva då, och det är 65% bär och 35% socker. Vi kör samma recept på alla sylter då. Inga konstigheter. Plockar ni bären också? Nej, då skulle jag nog inte stå här. Då skulle jag nöja mig med att plocka bären. Vi plockar bären från frysen brukar vi säga. Vi köper in frysta bär. Hur har det gått för er sedan saluhallen öppnade? Ja, vi är nöjda med starten. Vi tycker att Karlstad har levererat ändå. De gillar ostkaka? Ja, det är klart. Vem gör inte det? Så det är fisk och skaldjur och rökt lax, rökt fisk från Håverud. Fiskar du den själv? Nej, herregud. Vi beställer in lax då, framförallt då, röding, öring, makrill från olika leverantörer. Och så röker vi och förädlar i Håverud. Gravar och allting. Saluhallen har varit öppen nu i några veckor. Hur stort har intresset varit? Men jag tycker det har varit bra intresse. Framförallt har det varit roligt att se Karlstadborna som verkligen verkar uppskatta att det finns en riktig fiskdisk då. Och när ja, man ser de här lite lyxigare produkterna går ju även väldigt bra. Kungskrabb, ostron och sådana saker. Så det är roligt. Säljer ni någon annanstans också? Ja, vi har ju i Håverud har vi ju ett brasseri och rökeri och en laxbutik där då. Så på somrarna är det väldigt mycket folk där, mycket turister. Så det är roligt. Hur ska ni hålla intresset uppe här nu då i saluhallen? Ja, det gäller att hålla en hög nivå tror jag och visa att man ja, har bra produkter. Då kommer folk tillbaka. Jag tror på det. Det vi säljer är ju ost och glass.
mat som mina föräldrar gör. Då. Det är de som driver Laken och Ostgård som ligger uppe i Hagfors kommun. De gör koostar gjorda på mjölk från en gård i Torsby. Och det är hårda ostar som är kryddsatta. Det är framförallt det vi säljer, då. Även naturella ostar. Då. Sen gör vi även glass på samma huvudingrediens. Då, och det är ju mjölken såklart. Då. Och glassen ser ni ju kanske lite grann i bakgrunden. Glassen har vi tidigare bara sålt på gården på sommaren, men nu säljer vi den året om här i saluhallen. Då. Så hur har det gått för er sen saluhallen öppnade? Det har varit mycket folk, väldigt positiva reaktioner, så det har varit jättekul. Har du någon personlig favorit bland ostarna och glassen? Nej, allt är gott. Det är jättesvårt när folk frågar vilken som är bäst. Men det är alla gillar ju olika smaker, så det är så svårt att svara på. Men jag gillar mycket. Tror du att intresset kommer fortsätta vara högt här nu? Ja, det tror jag. Jag tror det kommer växa. Jag tror det är... Första veckan var det mycket folk för att det var nytt. Många som kom hit och tittade, men det är många som inte har varit här än. Så jag tror det kommer växa. Så vad är så speciellt med just er då? Det som är speciellt med oss, det är ju att vi är experter på ost. Vi har ju både våra egna ostar då, men även importerade ostar. Så att här hittar man det mesta. Och glassen, den hemgjorda glassen, är ju supergod. Här står jag med en rådjurssadel. Den är ju skjuten nu i augusti och det här är ju ett fantastiskt kött. Ofta så delar man den, den blir ju väldigt stor så man delar den i två delar då. Men det här är något som går väldigt bra här. Vilt är folk jätteintresserade av. Och rådjur, hjort, vildsvin. Nästa vecka kommer älgen uppifrån Norrland. Så det är kul. Det är något som går bra. Då är det inte bara värmländskt alltså? Det är jättesvårt. Vi har ju ingen älgar i Värmland längre. Jag jagar ju mycket älg själv så jag vet ju det att de älgarna som skjuts, de tar jägarna själva. Så det är väldigt svårt att köpa älg. Så älgen kommer uppifrån Norrland eller från Småland. Det finns ju inga vargar där. Det är bra. Vad har ni i fönstret här? Det här är min dröm som jag äntligen har fått förverkliga. Det här är hängmörningsskåp. Och här kan man ju då hänga upp kött för att visa då hur det ser ut. Och just nu så hänger det en biffstock där som är 6 veckor gammal. Det djuret kommer ifrån Ölme. Så är även en... tivahundsteak, ja. Den har vi tagit ut i disken nu. Den kan vi titta på sen hur den ser ut. Men det här är ju kul och det här blir ju kanonkött. Den här har hängt i 10 veckor. Och den här är klar nu, så det här är ett kanonkött. Kommer från samma gård. Så det är jättefint kött här. Det är ju sånt här som heter roligt. Det blir mycket spill och det blir mycket... puts, alltså det är väl inte det mest ekonomiska att hålla på med, men det är väldigt kul att kunna erbjuda kunderna det här. Det är kvalitet. Ja, precis. Det är ju sånt här som en kött eller en saluhall ska kunna erbjuda. Det är premiär idag som jag besöker den här platsen. Mm. Och varför gick du hit? Ja, jag hade lite ärenden på stan och ett vackert väder och jag visste att det hade nyss öppnat, så att jag tänkte då bör man ju gå förbi och se. Så vad tycker du då? Ja, det är en väldigt fin belägning utav det här. När jag passerar porten på övervåningen här så är det ju öppet ner så man får en horisontell plan över hela saluhallen. Och då, man blir kvar där uppe, för då äter man med ögonen. Så där stod jag ganska länge. Har du köpt någonting? Nej, jag har inte gjort det ännu. Jag har provsmakat lite grann då. Och de produkter som finns här är ju helt suveräna. Så du kommer tillbaka snart igen? Det tror jag säkert. Det är Värmland.